TV 1000, Nordens filmkanal. Genom exklusivt samarbete med Nordisk Filmindustri garanterar TV 1000 fler nordiska premiärer än någon annan filmkanal. Med 30 premiärer i år ser du bland annat Tillsammans, Skärvild Tigerhjärta, Noll Tolerans, Evas Öga, Detektor, Olsenbandens sista stick, Klinkevals och Lars von Triers Dancer in the Dark. Abonnera på TV 1000 och se dagens och morgondagens största nordiska filmer. Besök din lokala radio- och tv-handlare idag och spara 1000 lappar.